Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att ni vet att jag har gjort såna här videos när jag testar Creative Maps, konstiga Creative 2.0 Maps. Och nu är det dags för en sån video. Jag kollar om Fortnite Creative än idag har blivit någonting. För det här var ju väldigt hypat när detta kom, att Creative skulle förändra allt. Så därför tänker jag att nu testar jag lite mer Creative Maps, se om någonting kul har kommit. Men gillar ni det jag gör, vill supporta mig, tumma jättegärna upp, subscriba på kanalen och använd gärna CreativeCookieBab. Och sen får ni gärna kommentera om det finns några bra Creative Maps som ni vill att jag ska testa. Men nu hoppar vi in i videon, ha det fett, hej. Men va? Jag tror du skulle köra den själv. Chatten, ska köra den själv eller med Noob Erik? Det blev inte själv. Tycker ni inte jag är rolig själv länge allihopa? Är jag så jävla tråkig när jag spelar själv? Nej, då kör vi denna då. Escape from memes. Det står ju horror mini-yogu. Vad betyder det? 25 rounds, 24 players memes. Alltså jag hoppas inte detta är en skräckmap nu, för då kommer bajsa på mig. Jaha, nu Berik, du är vi här igen alltså. Ja. Ny Creative, Escape from memes. Ingen vet vad detta är för något. Nej. Det här är ju Erik som har valt den här mappen, så att det här kan ju vara att Erik har fallit för en riktig clickbait. Ja, det kan det verkligen vara. Wow, vad är det här? Det här är Escape from memes. Ja. Oh, här funkar ju den. Det har nog inte funkat sedan början av chapter. Vänta, jag trycker då. Är du med? Ja. Alltså det känns som det kommer poppa upp något fett läskigt här nu. Nej, slut. Är det du som har lurat mig nu till detta? Ja, men jag har inte ens kört den här. Ah, gulligt. What? Vart tog du vägen? Den ska man välja då. Va? Vart är du? Jag ska välja någon meme här. Vilken har du valt? Men jag är vid bilarna fortfarande. Jag har inte kommit till något sånt ställe. Du ska trycka, tryck på knappen. Det går inte, det finns ingen. Ja, men ska jag välja? Jag tror du får välja. Säg ett nummer allihopa. 1, 2, 3, 4, 5, 6 eller 7. Så jag fattar ingenting. Alltså den ser rolig ut. Ja, den här ser som. Jag tar den här nu då. Wow, vad händer nu? Alltså jag ska åka bil ifrån dig eller va? Jag fattar ingenting. Jag ska jaga dig. Alltså vad är det här? Kan jag hoppa över här? Ska jag jaga Erik? Är det detta går ut på? Ja, jag vet inte. Kolla nu här när du ser mig. Jag vann. Hallå, alltså, vad är det? Jag spannar upp i bilarna. Jag fattar ingenting vad det här är. Såg du inte mig? Jo, så vad är det här? Alltså det är bra musik i alla fall. Alltså. Hör du också musiken? Ja. Wow, här är du! Här är du! Asså! Alltså, det är omöjligt att göra något. Byt map? Nej, men det här är väl skitkul? Ja, det här är ju kul alltså. Ja. Vi kör en 20 minuters video på detta. Du kan bara köra så dör jag. Oh my god, jag ska försöka fly från dig. Vart är du då? Jag vill ju se dig. Yeah, jag dog. Vart? Va? Nej, alltså det här kan vi inte göra. Alltså jag fattar ingenting vad det här är ens. Alltså what the hell? Alltså det här är ju nice. Nej, det här lever vi. Jesus. Spider pit den då? What the hell? Den testar vi, den ser skitkul ut. Den här ser rolig ut. Nej men Kebbe, det här är ju bara, alltså oh my god. Det här är bara att vi ska fightas ju. Nej, det är det inte. Men kolla här, det här får du massa vapen, så hoppar vi ner här och så fightas vi bara. Vi kan inte avgöra om den här mappen är rolig förrän vi har testat den. Ja, okej. Okay. Okej, vad gör man då? Du tar vapen här. Vilket vapen tar du? Ja, jag tar det jag känner för. Fan, jag tror detta ändå kan vara, oh jag fick bara as nu. Vad är pumpen då? Här på sidan, det står ju, här är snipers. Jag är spass, my ass. Ja, spass är helt nice. Ja, vi kör då. Sniper den. Är du redo? Ja. Du har väl laddat upp med en RPG nu. Och nu då? Vi ska fightas. Är det allt? Ja. Ja, då kan vi ställa upp i en 1v1. Vänta, så kan vi se vem som är den ultimate gamer. Ja, men jag är ju inte uppvärmd då, vad är det här? Allihopa, kommentera nu, vem tror ni vinner? Ja, bara pump och scar. Okej, okay, inga heals. Får inte jag köra sniper hunting? Jo, men jag har ingen. Du måste upp igen. Ja, men strunt i det. Wow, folk tror du vinner. Ja, är du med då? Ja. Ja, men. Ja, är det inte så man gör? Hallå, det har gått ett. Fan, det är din vägg. What the hell? Ey, paus. Vi kör om. Nej. Jag trodde det var min vägg. Nej, men vad spelar det för roll? Titta där. Ägd. Vad säger du? Ägd. Nej, det kör vi inte mer. Jag vill bara äga dig. Så. Alltså, det här. Ja, den. Secret of Fort Loki. Ja. Wow, alltså. Nej, men fråga inte mig. Ooh, kör vi nu eller? Ja. Fort Loki, vad fan, det här känns som en riktig skräckmap. Nej. Nu blir det ljust.
Fick ni, blev ni lite mer ljust? Ja. Oh, det, alltså sådana här maps kan faktiskt vara coola, ja. Jag vet inte vad jag sa där. Coola, ja. Ja, det hade inte varit så. Hey, graphics, det är fan en bra idé. Wow! Vadå, wow? Ja. Vadå, wow? Ja, men alltså det är jätteläskigt. Jag går i någon svart grotta här. Vänta. Ja, vänta, har du tagit bowen? Nej, vilken bow? Stay away, keep out, do not enter. Jag tar TNTs. Var det nice. Det du blev? Men, vänta, du är för långt från. Aha. Alltså det här är lite mysigt. Nej, vad är det här mysigt? Ja, men faktiskt, man är en liten trång grotta. Ja, jag står vid en kamp, säger här. Är det någon som är rädd? Här kan man ju bara glida hela vägen ner. Var du som sköt något mot mig? Åh, oh, jag taggar ju dig. Men du har inte mig nu. Åh, oh, akta, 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 akta. Akta, gubbe. Aj, hallå. Ja, peace då. Aj, jag, nu, jag håller en TNT, gubbe, jag kan inte göra något. Ja, vad gör vi då? Det var den mappen. Nej, vi får gå ut igen härifrån. Chilla. Nej, men jag fattar vad man ska göra. Alltså, det här är typ, du ska springa denna här, fattar du väl? Ah. Så. Vad var det du blev rädd av innan? Ja, det är det. Alltså såna här, oj. Det här ser riktigt bra gjort ut. Nu är det vatten här och allt. Här behöver vi ha någon... Aj! man kan pickaxa. Jag har ingen pickaxe. What? Varför har du pickaxe? Är det ammo box också man kan öppna? Där. Chili. Åh, shotgun! Åh, combat A! Jag har också combat A. Här är någon dörr, kom slå. Men jag har ingen pickaxe. När jag klickar Y så har jag bara... Y? Ja, men... när jag ska ta fram min pickaxe så har jag bara så att jag håller i hand här. Wow, nu är det blått här. Alltså, extra liv. Du... Oh, nice. Fan är det här? Jag vet inte. Åh, zombies! Wow! Nej, det här är någon jäkla zombie-map. Oh, shit. Nu håller vi... Okej, jag tror vi ska springa iväg någonstans här. Ja, vad? Jag lägger ruschen här i... Vad sprang du? Höger eller vänster? Är vänster i tunneln där. Ja, jag hänger med. Wow, vad dimmigt det var här. Men det är jag. Men hallå, jag skjuter inte på dig. Jag skjuter inte på alla zombies bakom dig. Kunde man hoppa, ta han fram en hand där i lyset ibland? Oh, shit. Här är ingenting. Ja, den här mappen suger ju. Nej, jag fick en big shield. Det här var ju ganska kul. Alltså, oh, det kändes ju vara bra. Det är dinosaurier här, Kebbe. Dinosaurier? Ja, de är, alltså, de är utanför oss här. Kom nu här nu, Erik. Jag kommer. Vad ska jag då? Åk tillbaka. Hit. Ja, kör bara. Följ bara vägen här. Åh, oh, här är massa liv och sånt. Ja, det kan ni behöva. Där, åk igenom spindelnätet här. Jag sköt sönder. Ja. Oj. Hej. Oj. Jag prickar dig. Alltså jag ser ju inget. Kan man sätta på lyserna? Inte jag heller. Det är kolsvart. Men sikta med din ficklampa då. Jag har ingen ficklampa. Jag tog aldrig upp någon. Nej. Här är nyckeln. Nyckel. Har du nyckeln? Ja, det är tre nycklar. Jag har en nyckel på mig. Du då? Jag har noll. Då får vi springa tillbaka och hämta nyckel. Nej, det här är långsökt. Den här sög. Nej, Kebbe. Nej, den här sög. Vi lämnar den. Den här är ju bra, alltså Kebbe. Ja, den sög. Jag lurar allihopa. Nej, jag tyckte den var bra, alltså. Du kan ju gå in och spela den med din kompis, Elis. Finns det inga roliga maps, eller? Cat City. Open World. Ja, den ser fan kul ut. Jag spectatar dig. Varför det? Jag vet inte. Alltså Kebbe, det här är jättedålig map. Jag spectatar bara dig. Och nu har du ett noobskin. Ej, det här är skitkul. Ja, nice. Jättekul. Man ska gå och samla för katter. Alltså. Man kan ha 20 olika. Alltså Kebbe, det här. Jag sitter och späckar dig här. Du vill ut med ett noobskin och leta katter. Du gillar du inte katter eller? Jo men alltså. Det här är jättekonstig map. Det är väl kul. Man ska leta efter 20 olika katter. Det är typ som en hide and seek fast med katter. Du kör hide and seek just nu fast du letar efter katter istället för. Där är en till katt. Va? Bakom. Bakom dig. Du, alltså bro, där, vänster, nej, där, nu, vänster, mer vänster. Alltså, Kebbe, alltså du är så blind så du... Men vad var? Där, vänster, alltså, hur? Nej, jag tror vi ser olika saker. Mer höger, alltså på gräs, höger nu, höger, där. Wow. Alltså, herregud, du. Det här kan vi köra tillsammans, du spektit. Ja, jag spektitar det här, jag håller på... Där såg du inte den? Jo. Svarta katten, han flyger i åttal. Många katter ska man samla på då? Det är 20 sa du väl. Alltså det här är ju väldigt långsökt. Han vill ha taxi, åttal. Nej, ask about cats. Aha. Och jäklar, vad är det här? Kolla vänster, Kebbe. Den, ja, jag såg den. Två jäkla stora katter där också. Menar du de två? Ja. Wow, de såg jag för länge sedan. Ja, men det ser så konstigt ut, de bara står där. What the... Alltså vad är det för map?
Det ser ut som de har tränat lite, alltså. De är ju väldigt biffiga. What the hell är detta? Alltså det är sådana här mappar vi får nu för tiden allihopa. Ännu mer, höger, höger, höger. Där, eller har du redan tagit den? Ja, jag tror vi kan skippa denna va. Alltså alla maps är typ så här. Det finns inget syfte med dem. Jo, att leta katter. Det var det som var syftet med den. Nej, men vad, jag trodde ju att det var typ som Pet Simulator. Jag ska hitta en katt och sen upgrada den och få bättre katter. Mega easy parkour då. 350 levels. Alltså nu kommer vi ha kul. Vi ska högt upp. Wow. Jag dog. Nej, den här suger ju. Nej, den här var faktiskt bra skulle jag säga. Aj, jag dog. Nej, den här var dålig. Nej, den här suger ju. Den första som dör och förlorar. Får de nu. Okej. Okay. Aha. Så den som det här, ja. Den som inte dör blir ju den bästa av oss två. Du ska hoppa i de gröna. Nej, jag trodde också det först. Jag gillar vattnet dock. Hoppa på den den. Gör det själv. Ah, men va? Aha, noob. Oj, nej men det hände inget. Jag bara teleporterade mig till början. Ja, du inte. Vet. Vänta på mig då. Vadå vänta på dig? Vadå, vi kör ju den första som dör förlorar ju. Ja, exakt. Då får du ju vänta. Aha. Så jag ser om du dör. Ja, men du ser ju chatten för det där. Kom nu här nu, Erik. Man kan ju skippa hur många level som helst här ju. Oh, jag glömde då, kronan. Nu ska jag hoppa upp på den, hoppa upp på den röda. Ja. Jarro, jag vann! Ja, du. Ja, det var den. Den sög ju. Easy win alltså. Alltså den här var jätteenkel, Kebbe. Hur fattar inte du dör? SCP-0. Alltså den då. Jag tar den, Kebbe. Den ser nice ut. Ska jag ta den? Ja. Play. Jag hann inte ens läsa säkerhetsvarningarna. Ja men där vi behöver inga säkerhetsvarningar. Nu kör vi. You're inside the SPD. Please proceed with caution. Ja, den här är redan kört. En läskig eller? Jag vet vad. Jag vet exakt vad det här är. Nej, går du först. Vänta, här är något. Är det du som pratar med walkie-talkie eller? Pem. Man kan tro det alltså. Du får ju chilla på mig. Ja, men 6. Du är seg. Kan det vara någon bakom mig nu? Ja, märker du? 7. Oh! Vänta på mig. Ja. Nej, jag vill köra denna. Nej, Kebbe. Fan, det är så låt då. Det är ljud. Nej, jag är rädd. Jag vill köra med. Jag livar det. Jag var för... Jag har bara här. Vi ska köra chess. Alltså, Kebbe. Nej, jag måste dra nu. Hello. Tjena, Elis. Så du tar över alltså? Ja, jag vet inte. Jag blev inhoppad där som en reserv. Som en reserv? Jag har ju öroninflammation här. Vänta, öron eller ögon? Eller båda? Båda. Har du både öron och öron? Ja. Oh, jäklar. Men då kan du inte se då? Nej, det är helt suddigt från mina ögon. Är det? Ja. Ja, men ärligt. Hur jag lovar. Alltså, öron alltså, jag då? Kan se ungefär, men inte mycket, inte bra. Öron då? Hör du inget? Inte på ena örat. Och det typ verkar när jag typ käkar och ja, sånt. Så du kommer in här och offrar dig för att köra schack? Med öron och ögoninflammation. Ja, det blev lite stressigt här. Det slingade hit. Ja, det var ett tag. Ja, den har jag ju kört innan ju. Ja, jag vet inte hur man gör det här. What? Men då kan du inte schack? Jo, schack kan jag, men jag vet inte hur man... Alltså, gör den här mappen. Ja, men du ska... Jag börjar, för jag är white. Ja, okej. Okay. Frågan är nu, vilken är dam? Vänta, för det blir den som till vänster. Ja, det är du. Vem tror ni vinner här då, allihopa? Är det damen? Men det är kungen! Va? De ser likadana ut typ, jag fattar ingenting. Nej, någon sa fel, nu kan jag inte göra det jag tänkte göra bara för det. Det där är ju kungen för fan, det är ju damen. Det var ju du Eli som sa fel. Ja men, vilken, man ser ju inte på dem. Kungen är den med en lång grej på toppen. Aha. Du måste skjuta på plattorna. Aha, så. Ja fast nu gick du med den. Ja, ah, wow, det där var inte smart. Frågan är om man ska köra aggressivt eller ta det lite lugnt. Vad är bäst? Det är du Elis. Kan ni schacka allihopa? Schack. Nej, va? Är du i schack? Inte schackmatt. Nej, men du är i schack. Ja, vänta lite här. Blir det schackmatt? Hade jag vetat att det var kungen och den andra var drottningen från mitt första move så hade jag kunnat ta ut dig på 5 drag. Men eftersom det blev helt fel så... Kolla hur jag projektar där. Pro protecting. Mm. Okej, då kör vi proffsmovar. Boom. Vad är ditt proffsmove? Det roliga är jag säger att du ska ha tempo, säger jag den seger. Alltså man måste ju tänka här. Ser du något nu med din ögoninflammation? Nej, alltså det är ju faktiskt lite dimmigt. Men... Trots ögon- och öroninflammation så håller du ju ändå humöret uppe. Ja då. Varför gör du så? Oh, oh.
Ja, men wow, det blev lite, det blev lite osynk i hjärnan. Ja. Alltså jag vet ju att jag är ju mycket äldre än dig, så att jag borde ju vara, jag är dubbelt så gammal som dig, så jag borde ju vara dubbelt så bra på schack. Och nu tar jag dig där, så hejdå. Vänta, vad gjorde du? Så jag såg inte. Jag dödade din löpare med min häst. Wow. Ja, du rensar ju där med ditt torn. Schack. Nu gäller det här. Nu har du satt sig i din sista potatis. Om man är riktigt smart nu, vet du vad jag då? Quack. Din kung är ute på djupt vatten. Jag kan inte ta ditt torn där, för din sån... Jag trillar ner. Nu kommer jag upp igen. Ah, så skämtar du. Har vi spelat allt detta för att det ska bugga, eller? Ja. Vi måste ju ändå komma överens om att jag vann. Nej, nej, nej. Jag är ju mer schack än du. Vad tycker ni allihopa? Vann Elis eller vann jag? Alltså, det här är jäkla bullshit. Har vi spelat hela denna matchen för att det ska bugga? Men om jag flyttar min kung hit... Då tar jag din... vad heter det? Ditt torn. Du tar mitt torn in dit. Ja. Ja, okej. Okay, det blir lika då. Alltså. Det blev lika. Så, fy fan alltså. Den ser lite kul ut. Ska du vara med på en ultimate ramp jump? Ja, visst. Sista mappen då. Ja. Ser den rolig ut? Det är väl en sån där ojäklar. Det är någonting man ska hoppa så långt som möjligt typ. Ja, så om vi då ska tävla med som hoppar längst. Om du får välja ett fordon du tror kommer längst med, vad väljer du? Jag funderar på att välja kundvagnarna. Alltså jag tänkte väl på kundvagnarna. Det känns som det är någon hake här. Ja, oh, eller golfbilarna typ. Ja, men börjar du välja vad du vill köra med? Okej, okay, men jag kör med den här. Okej, okay, du kör med den. Men tror ni kommer längst då? Motorcykel eller en fyrhjuling? Är du med då? Ja, hoppar man samtidigt eller? Man måste bara fram och se vad man hoppar. Ska jag börja hoppa på samma eller? Inte samtidigt va? Eller? Nej, börjar du hoppa då? Jag ska kolla på dig. Jag ska ta lite sats här. Alltså, ska du hoppa på den gula rampen? Nej, två olika gula rampar. Vi kanske ska hoppa samtidigt. Nej. Eller ska man bara köra rakt ner kanske? Ja, precis. Ja, i mitten ska du hoppa. Ja, är du med då? Ja. Alltså, min går ju hur jäkla fort som helst. Ja, 1, 2, 3. Jag kör bakom dig. Ja. Ja. Nu kommer jag med då. Ah, vad ska jag köra? Vänta nu här. Åh jäklar vad kul. Åh jäklar. What the hell? Det är det sjukaste. Ah, så jäkla kul kan det väl inte vara. Jo. Om du prövar som man ska göra. Där. 186 kommer jag på. Ja, nu får du vänta där då. Jag failade lite. Jag kommer inte ens in på rampen. Nu kommer jag. Här kommer jag precis. Men alltså det går inte ens att köra med den här dumma fyrhjulingen. Nej, jag kommer. Har du kört? Jag är tillbaka här uppe igen. Hur mycket kom du på? Jag kom på... Det kommer inte jag ihåg. 186, sa du det? Nej. Vi får köra om. Jag trodde jag kunde stå kvar där, men sen dog man tydligen. Ja, jag kom på 468. Ja, okej. Okay. Då kör jag med min motorcykel igen då. Vänta. Jag kommer med. Har du kört? Ja. Nej. Jag tar en kundvagn. Man ska liksom få så mycket fart här som möjligt tror jag. Och liksom bara sådär. Åh jäklar! Holy! Vad är det här? Alltså det här går ju inte bra. Inte för mig heller. Aj, man ska bara sitta nu i flygen av sig själv. Jaha, wow. Man ska inte röra den. Wow. Man ska nu bara köra ut och bara chilla. Ja. Ah. Fick jag innan 400 någonting. Jag provar med golfbilen. $500, $516. Den vagnen kom längre än en cross. Jag kör en electric truck. Alltså kolla nu här. Nu är det battle bus power. Jäklar. Let's go! Så går det inte att skjuta på den. Nej, fy fan. Vadå? Alltså de här mapparna slutar ju aldrig förvånande. Alltså typ alla creative maps är fan bullshit. Det är samma maps hela tiden typ. Antingen är det en fet ramp eller är det några random djur som står utspritt. Hur långt kom du? 528. Då har du rekordet. Men vänta, jag fick med 528 innan. Jag kan slå det nu. Ja, jag slog det. Jag vann. 540. Ser ni detta på YouTube? Där har jag testat ännu mer såna här creative maps. Än idag, nu när det har gått typ 2 månader, så finns det fortfarande ingen rolig creative map typ. Alltså det make no sense. Ja, det är lite troll. Alltså, deluxe. Typ de roligaste mapsen är ju schack. Men ser ni detta på YouTube, då en fet tumme upp. Subscriba på kanalen och använd Create Cool Kebab i toppen om ni gillar det jag gör. Ses vi i nästa video. Ha det fett. Hej. Hej då, Elis. Hallå. Och jäklar vilken voice track.